Då, vi ska bara låta det här spelet ladda in och sen ska vi snacka lite. Comrade, the Americans are advancing their forces from one set of geysers to the east to a second set just outside the perimeter of our main base. From there they will launch an attack on our eastern flank. You must prevent them from reaching their destination. They must approach from one of three passes. Once we determine which pass they are coming through, you are to move your forces to the exit of that pass and set an ambush. We suspect that once they see you, they will attempt to retreat to their previous position. To prevent this, we have hidden a golem walker near the entrance of the passes. As soon as the Americans choose the pass they are taking, order the golem to the walker cutoff nav beacon. This will help you to prevent their escape. Destroy the recycler at all costs. Okej, så vi är igång. Vi spelar som sovjeterna och befinner oss på planeten Venus någon gång under det kalla kriget. Det här är Battlezone och anledningen till att jag väljer att ta upp spelet nu i dess redaktion är för att jag och en person på Twitter har, ja, inte riktigt diskussioner, men han brukar länka sina stridsvagnar, jag länkar mina flygplan, så jag tänkte att, men vad fan, dags för mig att köra lite om, köra lite stridsvagn själv faktiskt. Men jag har inte riktigt någon bra stridsvagnssimulator, så jag tänkte att vi sätter helt enkelt igång med Battlezone istället. Battlezone kom första gången ut 1998 och var ett revolutionerande spel för sin tid. Det som gör spelet så revolutionerande är att det inte bara så att du har first person-vinkeln som du ser här, utan spelet har också en befälsdimension. På tal om det så ska vi avdela den här gruppen till stycken nummer ett. Du får alltså befäl över en pluton rymdfarkoster, så att säga, som med, alltså, hover tanks är väl egentligen rätt ord för vad de egentligen är för någonting, men i alla fall så det hela resulterar i att du behöver hålla koll både på den här styrkor, resurshantering, allting sånt behöver du hålla koll på. Och det skapar en väldigt svår balans, framförallt om du ska framförallt om du ska balansera det faktum att att de bara så här bygga sin bas kräver ibland närvaro. Att dina enheter är dessutom lagom dumma, så de klarar sig inte alltid utan hjälp, vilket är väldigt störande om jag får vara så. Vi ska inte och vi ska se till att det placeras en power där. Jag kan det här uppdraget utan och innan, och fientliga förstärkningar kommer att komma från det hållet. Vårt uppdrag är i alla fall att förhindra fienden från att flytta sin viktigaste resurs, en recycler. Vilket i princip det är grundstenen i hela den basstruktur som byggs upp. Allting byggs från en recycler. En recycler hjälper till att samla in resurserna, biometall och allting sådant. Då Vi ska nu anfalla fiendens recycler. Men först ska vi också se till att vi har några kanontorn här. De kan hjälpa till att hålla åt det här hållet. Det är ett slöseri med tid att bygga kanontorn för att building complete. Construction here. Vad vi också ska göra, det är faktiskt att bygga ett comm tower. Comm tower ger nämligen tillgång till en annan liten unit factory som vi ska återkomma till snart. Constructing. Building complete. Spelet kan också. Okej, en gångare. Då ska vi se här. Middle pass. Unit complete. Där har vi upper pass. Då har vi middle pass här. Pack here. Yes, yes. Pack here.
Yes, yes! I'm on my way! Nu kan vi enkelt använda satellitkartan för att skicka dit våra styrkor. Who's next? Moving! Hörnstenen i vår strategi här kommer att vara gångarenheter. De är mycket långsamma, mycket tunga och kan ge en fullständigt förödande effekt. Och det är de vi kommer att... The American Recycler is halfway through the middle pass. Vi ska se till att skaffa åtminstone en stridsvagn till. Tanken är inte att försöka förstöra fiendens... Unit complete. Fiendens, talk to me. I'm on my way. Talk to me. Still moving. Vi ska inte förstöra fiendens enheter det första vi gör, utan... I'm on my way. Vi kan ju faktiskt hålla tillbaka våra stridsvagnar. I'm on my way. Vi ska dessutom hoppa ut ur den här vyn och förbereda oss för att själva delta i striden. En kamrat eller rätt. Vi ska också till att skapa oss en lätt stridsvagn så länge. Vi har 4 scavengers, så till... vi kan skapa några till. Men... Unit complete. Tanken är att fienden ska helt enkelt få ta erforderliga förluster. Gollum. Comrade, as we anticipated, the recycler is fleeing. Finish them off before they escape. Här kommer de. Fienden använder sina Razorback Scouts. Och dessutom ett antal stridsvagnar. Våra egna styrkor håller just nu på följer fienden. De håller på att anfalla Recycler och det här går inte bra. I will inform General Tardoff that we have destroyed the American Recycler. Now, onto their base and destroy the rest of their forces. On my way. So, unit complete. Kommer vi använda Walker Cutoff Nav Beacon som vår nästa punkt för att fortsätta använda. More power is needed. Understood. Approaching Geyser. Construction here. I will follow. Recycler here. Jag ska dessutom se till att det finns resurser här uppe så att vi kan... ladda om och reparera. Nu har vi inte slösat där jättemycket. I'm on my way. Alla skepp återvänd. Håll här. Recycler here. Building. Vi kommer snart ha 7 recyclers, vilket är en bra... Unit complete. En scavengers, förlåt mig. Vilket är en bra siffra att ha. Så vi kommer dessutom behöva vänta på att... Gollum! Gångare där ska komma fram. Gångare är som sagt mycket långsamma enheter, men de är oftast värda besväret. Vad vi dock också ska göra är att vi ska gå dit. Så ska vi se till att våra turrets... Yes, yes. Understödjer... Yes, yes. Så ska vi se till att våra turrets understödjer försvaret av den här punkten. Och vi kommer skicka vår constructor på ett sätt som gör att... försökte några av amerikanerna att se ut bra för... Still moving! I'm on my way. I'm on my way. Vi ska flytta våra stridsvagnar. Vi kan ta en titt och se vad vi har för satellit vi här. Aj då, vi har mer inkommande. I'm on my way. Åtminstone två scouts och en stridsvagn. Turret is deployed. I'm on top of it. For Mother Russia. I'm on top of it. For Mother Russia. Cry havoc. Is left this mortal coil. I'm on top of it. For Mother Russia. I'm on top of it. For Mother Russia. I'm on top of it. For Mother Russia. Cry havoc. Is left this mortal coil. I'm on top of it. For Mother Russia. I'm on top of it. For Mother Russia. Yes. Construction here. Nu ska vi se till att sätta upp en portal här. I'm on my way. I'm on my way. I'm on top of it. Building complete. Comrade, we have learned the Americans are sending additional units from the northwest. Do not let them reach their base. Construction here.
construction here. Yes, Governor. It will be built. Men fiendens förstärkningar kommer komma här nere någonstans. Och som sagt, de är på väg redan i detta nu. Unit factory. Constructing. Building unit. Vi har... Recycler here. Building. Building complete. Construction here. Unit complete. Yes, comrade. Jaha, det gick inte som jag... Yes, comrade. Att bygga stora byggnader kräver oftast platt mark och problemet kan ibland bli att hitta tillräckligt platt terräng unable to comply. Yes, comrade. Jag hoppas också att ni noterar musiken som är fantastisk. Ah, ja. Yes, comrade. Yes, comrade. Jag tycker vi sätter ner en silo i alla fall så att vi kan låta våra skräp... Där har vi fiendens förstärkningar och det var därför jag byggde Gun Towers. Det verkar vara två scouts än så länge. Vår Gun Turret... Yes, under attack. Vår Gun Turret håller dem tillbaka så länge så vi behöver inte micromanage. Building complete! Här kommer ytterligare en attack mode. Jag tänker dra tillbaka mina stridsvagnar. Mellan gångaren och vårt Gun Tower så har vi faktiskt tillräckligt där. Notera också att Gun Tower inte öppnar eld medan det finns egna styrkor i vägen. Gångaren har dessutom slut på ammunition och det är en väldigt intressant aspekt av spelet att enheter får slut på ammunition. Får se, det verkar finnas tillräckligt mycket öppen mark där, så vi får helt enkelt bygga våran återfyllning där. Piloter är också en sån där sak man behöver tänka på. Så, på tal om det, för andra gånger, det är så långsamt de rör sig alltså. Andra gången har vi liksom precis nått dagområdet. Verkar som fienden för fram en av sina badger. I'm on my way. Badgers. I'm on my way. I'm on top of it. Till våra egna ombyggda. Crushing enemy. Building complete. Moving. Crushing enemy. Reloading. Golem. Reloading. Construction here. Yes, comrade. Jag hade hoppats på att det skulle finnas tillräckligt mycket här för att också bygga en hangar för att... For Mother Russia! Nej, det verkar som att vi får välja antingen eller faktiskt. Och jag älskar den här musiken! Den är så jävla bra! Alltså jag spelade Battlezone så jävla mycket. Alltså jag kommer ihåg när min dator hemma hos mamma var trasig och pappa hade skaffat en rishög som faktiskt kunde spela Battlezone. Spenderade delar av ett sommarlov med att dra på datorn och spela på datorn där. Yes, comrade. Och som sagt, den datorn... Jag hade Battlezone där och det intressanta var att TC för alla påstod att du får Battlezone på köpet, men nej. Det var liksom en shareware-version där man inte kunde spela som ryssarna eller särskilt långt i amerikanernas kampanj. Så jag är lite sur över att det inte finns något ställe där det kan placera ner min hangar. Det är säkert vi, om vi bara går tillräckligt långt in dit så finns det säkert det. Ah, ja. Reloading. Construction here. Vi ska se till att det byggs lite baracker. Unit factory, constructing. Vi har väldigt mycket scrap just nu och att inte använda det känns faktiskt som slöseri. Unit complete. Unit factory, constructing. Building complete. Construction here. Yes, comrade. Unable to comply. Unit complete. Unable to comply. Vi har fått vår påfyllning av ammunition i alla fall. Recycler here! Building! Building! Jag tror inte jag bygger ett armory. Normalt sett så brukar man bygga ett armory för att få bra... Unit factory! Bra möjligheter att fylla på ammunition. Ganska lite
happening here? Construction here. Yes, comrade. Unable to comply. Unit complete. Unit factory. Constructing. Nu är våra scavengers på väg in i faran här. De verkar vara på väg mot fiende land. Kan inte bli riktigt tillåtna. Unit complete. Vi ska spana lite framåt, men... Building complete. Yes, sir. Nu när vi har en hangar i närheten som kan reparera våra stridsvagnar. Construction here. Yes, comrade. It will be built. Yes, sir. Moving. Yes, sir. Moving. Vill du lyfta framgångarna så tar vi oss vad som finns här. Eftersom vikten är så dålig så kan det dyka upp saker i dimman. Det vill vi ju inte. Det kan hända. Hitting back. Skaffa lite repairs medan det är bra, då har vi... Think here. Talk to me. Think here. Yes, comrade. Vi ska se till att vår constructor får det den behöver, samt att våra enheter fyller på ammunition, hälsa och lite hangaren. Nightingers. Du kan aldrig ha mer än 10 enheter. Lite segt, därför att det finns vissa uppdrag där man verkligen känner att man behöver mer av dem. Alltså balansen mellan anfall och försvar är alltid jäkligt knepig. Framförallt i multiplayer. Att spela det här spelet i multiplayer är nerve-wracking. Därför att det spelar ingen roll hur stor bas du har om du själv... Building complete. ...drar ut din stridsvagn och förbrukar dina liv. Ja, men då har du förbrukat dina liv. Det är faktiskt inte en sån där jätterolig sak att göra. Då visst, vi ska se om vi kan ge det... I'm on my way. Vi ska nu se till att alla våra stridsenheter rapporterar in till frontlinjen och förbereder sig för anfallet amerikanerna. Construction here. Yes, comrade. Vi har bara ett torn där, men det... Construction here. Yes, comrade. Av någon anledning så fick jag en känsla av att bygga en... bygga fler supplies och sådant, men det kommer funka. Eller att säga, det är lite ojämnt. Yes, ibland så fungerar det att bygga, ibland så fungerar det inte. Liksom. Och här kommer våra scavengers igen. I alla fall, vi ska hoppa in i det här läget. My pleasure. Eftersom de här enheterna just nu vet ungefär vart fienden är, så sticker de åt det hållet. Constructing. I'm on my way. Men att sätta sina enheter på frijakt brukar vara en bra idé. Building unit. Unit complete. Ready to move. Just nu håller vi på att rekrytera lite artilleri som ska kunna eventuellt mjuka upp fiendens ställningar innan anfallet. Eller inför nästa anfall. Det här är ju Röda armén, unit complete. Ready to move! Kan unit factory! I am in position! Constructing! What's next? Incoming! Kanontorn motsvarande. Out of range! Incoming! Out of range! I am in position! Okay. Unit complete! Så vi ready to move! What's våra... next? Will do! Ready to move! Moving out! Okej, så vårt seglivade artilleri är äntligen på väg. Vi kan skicka in en anfallsvåg så länge. Jag är egentligen överdrivet försiktig. Jag vet ungefär vad det är som väntar här nu. Egna styrkor anfaller just nu en turret. Men fiendens kanontorn här kommer vara mycket svårare att hantera. Amerikanernas kanontorn har samma vapen som mina gångare. Och det gör dem väldigt kraftfulla vapen. I'm on top of it.
Russia! Jag tycker faktiskt att vi ger oss in i det här anfallet. Det verkar tryggt att göra det. My pleasure. Unit factory. Constructing. Det brukar vara lite av en... I'm on top of it. Unit complete. Alla enheter, fiendens kanot, är i nedkämpa. For Mother Russia! Anfallet är avslutat. Comrade, we have successfully eliminated the American Mobile Unit Factory! Молодец! Good work, comrade. General Garnov will be pleased with our success. Perhaps I will even get a promotion. I will report the news to him immediately. Så, vi har nedkämpat fienden. Och det här är som sagt Battlezone. Rekommenderas skarpt. Finns i en Redux-version om man känner för det. Så det finns på Steam. Tillgängligt med moddar och fan och hans moster och allt det där som man kan tänkas behöva. Rekommenderar som sagt skarpt om det du har sett är intressant. Så det är allt jag har att säga. Ha det bra.